framförallt ska man ju följa de rutiner som finns nedskrivna och förhoppningsvis förmedlade till all personal på respektive vårdinrättning. Sen så kan man använda, om man går in med sina privata skor tycker man alltid ska använda skoskydd. Ta nya skoskydd när du kommer in på avdelningen och släng dem så fort du går ut. Och även om du bara ska gå ut och gör ett kort ärende så tar du nya när du kommer in. Väglös väldigt lata, de vill ha en värd för att flytta på sig. De kommer inte att knalla iväg ut genom dörren själv och dra iväg och sätta sig i någons bil. Utan det är vanligt att de följer med väskor eller skor eller att de har fastnat i klädesplagg någonstans. Och det är ju så, är du som personal orolig så tycker jag om igen att du först och främst ska följa de rutiner som finns på arbetsplatsen. Men om du ska handskas med patienttextilier, ta på dig ett engångsförkläde medan du handskar med textilierna. Och så fort du är klar så slänger du förklädet, då är du nästan 100% skyddad. Hur vanligt är det att man faktiskt får med sig vägglöss ut från en avdelning? Extremt ovanligt. Om vi ser till vårat fall, Nomors sysselsättning, vi sysslar bara med skadedjursbekämpning. Och under 7 års tid så har en tekniker fått med sig en enda lus hem en enda gång. Och våra tekniker gör ingenting annat än ligger och krälar där lössen finns. Och de exponerar sig hela tiden för lössen. Så sannolikheten att du ska få med dig någonting hem är väldigt, väldigt liten. Hur farliga är vägglöss? Vägglöss i sig är inte farliga. De sprider ingen smitta och det största problemet är att de skapar psykiskt obehag. För de suger blod och betten kliar. Och får man mycket vägglössbett så får man mycket vägglössbett och då kliar det väldigt, väldigt mycket. Men vägglösa sprider ingen blodsmitta, de är inte som myggor eller fästingar, kan inte föra vidare några sjukdomar. Så egentligen är de rätt ofarliga. Man bortser från att det är obehagligt.